Jag tackar så jättemycket för inbjudan att få komma hit och möta er idag. Jag är otroligt imponerad av det här programmet som jag tog del av på morgonen. Jag hade ingen aning om att det var så många programpunkter och så intressanta. Så det är bara att gratulera Stockholm Teaching and Learning Studies till det här jättefina arrangemanget. Jag heter Ulla Rundesson och jag är professor vid Högskolan i Jönköping. Och jag var då en av dem som var med och startade Learning Study på svensk mark, kan man säga, i ett forskningsprojekt som vi hade tidigt på 2000-talet. Det är 10-11 år sedan vi startade. Och vi hade ingen aning om vad det var för en snöboll vi satte i rullning. Vi har nu på väg att avsluta den första forskarskolan, sån här lärarforskarskola för lärare. 15 licentiander, varav flera kommer att presentera här idag. Och vi kommer att starta en ny omgång i januari. Och det är otroligt stimulerande och jätteroligt att få jobba tillsammans med entusiastiska lärare och se hur det här växer fram, så att säga, ur om man får säga, gräsrötterna. Och rubriken för det jag ska prata om idag, det handlar om vad lärare kan lära utav jobba med learning study. För det är det som jag har jobbat med. Det finns ju många andra varianter utav, några kanske jobbar med andra typer utav sån här kollegialt lärande. Ja. Så. Är det bättre? Så gör vi. Så? Nej. Snart sväljer jag den, men det är inte så bra. Så. Ni får vinka om ni inte hör. Jag tänkte så här, om det är några här i publiken som inte är bekant med vad learning study är, så tänkte jag bara visa den här. För det här är väl kanske det som man känner till, att man jobbar i såna här cykliska processer med att planera och utvärdera undervisningen. Och alltså det är själva arrangemanget. Men det behöver ju inte bli en learning study för att man jobbar på det här sättet. Men det är det här det handlar om, just den här cykliska. Jag tror att det är något glapp i den här mikrofonen. Ja. Mm. Pröva, får vi se. Stänger jag den. Så, kan jag reglera den lite lättare. Alltså den här cykliska processen som det handlar om att lärare då tillsammans, man genomför lektionerna och planerar, genomför och utvärderar. Det är säkert många av er bekanta med. Men vad är learning study egentligen? Hur ska man kunna beskriva vad det egentligen är? Ja, det kan ju ses som en fortbildningsmodell, alltså någonting som man satsar på för att lärare ska fortbilda sig, lära sig någonting helt enkelt. Och det är så roligt att komma tillbaka hit till de här lokalerna, för att här hade vi ett fortbildningsprojekt 2009 någonstans, tror jag det var 2010, som vi startade här i Nacka. Och det var alltså en fortbildning för lärare som vi arbetade med learning study. Det kan ju också beskrivas med de termerna som är väldigt, väldigt heta, nämligen det här med community of practice, eller community of learners, eller community of professional learning, som då är väldigt omskrivet och som är, kan man säga, då en reaktion mot att lärares fortbildning tidigare har varit väldigt från top-down perspektiv, alltså lärare har beordrats att delta i fortbildning, och det har varit mycket att man har talat om för lärare ska göra, och då har man sett att det här är inte särskilt funktionellt, och då har den här idén om communities of practice, alltså att man jobbar tillsammans i en grupp, det anses då vara en mer effektiv modell för att bedriva fortbildning.
Och när man slår på nätet till exempel och hittar om det, så handlar det om det här då som fortbildningsmodell. Men när vi är här idag så är det också ett väldigt tydligt exempel på hela det programmet som presenteras idag. Att det kan vara någonting mer än en fortbildning. Att det också kan ses som en metod eller en modell för att bedriva en viss typ av forskning. Det som man då kan kalla för klinisk forskning eller praktikutvecklande forskning eller lärarforskning. Det finns ju väldigt många olika termer som florerar här för att beskriva just den här verksamheten. Och om man då tittar på det här, vad säger forskningen om resultatet av sånt här kollektivt lärande? Ja, det finns ganska mycket studier på lärare som deltar i såna här communities of practice. Ditt lesson study då och learning study kan räknas. Och då beskriver man då att lärare lär sig då för det här med att reflektera, som vi ju har pratat om som en viktig del av den professionella kunskapen, allt sedan The Reflective Turn, som ju lanserades på 80-talet med Schöns The Reflective Practitioner. Så att det menar man att lärare lär sig detta, att man utvecklar en förmåga att kunna reflektera över sin undervisning och hur den påverkar eleverna. Men som man ofta då talar om när det gäller just det här med communities of learning eller communities of practice, så är det här då ett sätt att också utveckla vad Lieberman benämner som en förändring av identiteten, alltså att man stärks i sin professionella roll på ett ofta då positivt sätt, som man beskriver. Man ändrar normer och gemensamma värderingar i den här gruppen. Och då handlar det mer om alltså att säga att det är identitet, det är den personliga utvecklingen hos lärare. Och det kan man ju ofta se när lärare ska beskriva vad de har varit med. Jag är inte samma människa som jag var innan. Det kan man höra lärare tala om. Och det har betytt så mycket för mig som lärare. Men de kanske inte riktigt kan sätta fingret på vad det är de har lärt. Men de känner att jag har deltagit i någonting som har förändrat min egen syn på mig själv. Och min egen känsla för mitt jobb. Men så finns det ju också sådana som beskriver det här. Till exempel Catherine Lewis, som ju då har introducerat. En av dem som har introducerat lesson study på amerikansk mark. Hon beskriver ju också då att det sker en utveckling av lärarnas undervisning. Att de utvecklar den här förmågan till gemensamt ansvar. Och det trycker man ju väldigt mycket på här, framförallt i USA där man jobbar då med lesson study. Att man bryter den här kulturen av den ensamma läraren. Och här får man så att säga utveckla då en gemensam syn, gemensamma mål och ett språk som man kan tala om undervisning. På många ställen så används ju den här typen av community of practice eller lesson study för att implementera läroplaner. Till exempel Singapore. Det finns ju några här sitter i publiken och som har varit med på de konferenserna som vi haft om det här i Singapore, och där man ser att alltså det här är massivt sätt att implementera en ny läroplan i Singapore, där man då vill göra undervisningen mer elevcentrerad, mer interaktiv, att eleverna tar större aktivt ansvar för sitt eget lärande. Och då använder man det här som, kan man säga då, ett styrinstrument för att lärarna ska förändra sin undervisning mot en speciell riktning, göra den mer interaktiv eller vad det nu kan vara. I en ganska nyligen publicerad artikel här så talar man faktiskt om att lärare kan utveckla, alltså gå längre i det här än att bara utveckla ett gemensamt språk. Mia Kava och Winsler pratar om att lärare faktiskt utvecklar någon form av didaktisk teori, alltså att de utvecklar själva en slags didaktisk teori som är en, kan man säga, en lokal teori
som gruppen då använde för att kunna få insikter om undervisningen och elevernas lärande. Så ni ser att själva det här begreppet community of learners eller kollektivt lärande som ju skrivs fram då även av Skolverket som ett effektivt sätt att bedriva fortbildning. Så ser ni att det är väldigt spretigt och man visar på väldigt många olika saker som lärare lär sig. Men då kan man fundera lite grann på vad det här egentligen är för slags kunskap. Och min förståelse av att jag har tagit del av litteraturen är att det förefaller som att man pratar om att det är individuell kunskap. Alltså lärare lär sig någonting själva. Och den här kunskapen som de utvecklar är då av någon slags, ska vi säga, generell karaktär. Alltså hur gör man undervisningen mer elevcentrerad och så vidare. Men learning study, då är ju den stora frågan, kan learning study ge kunskap åt lärare som går utöver det här generella? Och då har jag citerat här från en artikel från 2012 där Pang och Lo skriver att detta att learning study har en teori, och det har ju varit så att den teorin som har dominerat, kan man säga, det har ju varit variationsteori, men man har ju prövat också att kombinera eller också använda andra typer utav teorier. Men att använda en teori menar de att det ger ett mervärde till, om vi ska säga, lesson study, till hela den här processen. Därför att man kan ha vissa principer för att analysera och designa lektioner och hur, så att säga, undervisning påverkar eleverna. Så att det skulle ge ett extra värde till de här. Så att det finns en styrka i att lärarna också använder en teori. Och då kan man undra, vad betyder det då om man använder variationsteorin? Ja, för det första kan man säga att det sätter fokus på just lärandets objekt, alltså det som eleverna ska lära sig. Och det har vi ju erfarit, och det finns också dokumenterat, att när lärarna kommer samman och jobbar med en learning study så bryter det en väldigt stark tradition på att fokusera på lärandets innehåll som man kanske inte har gjort tidigare. Alltså, jag menar att när lärare har jobbat i arbetslag så har det kanske inte alltid varit ämnesinnehållet som har varit det som har varit det intressanta som har diskuterat. Och jag vet då när vi startade den första gruppen som vi startade learning study i Sverige, det var ju i en skola utanför Göteborg i Partille kommun. Och vi fick kämpa ganska hårt med att få skolledningen att få till, ska vi säga, ämnesarbetslag. Därför att skolan var organiserad efter elevvårdsprinciper. Alltså de lärare som hade samma elever, de jobbade tillsammans i arbetslag. Och den kulturen, nu är ju detta över 10 år sedan, så det kan ju ha ändrats väldigt mycket, men vi kände att det var alltså så etablerat, så stark tankefigur kring det här att lärarlag, det ska handla om gemensamt ansvar för eleverna. Så det var en sak som man kände att här bryter vi ny mark. Det andra som det handlade om, det var detta att idén om, så att säga, hur man tänker kring en undervisning fick brytas, därför att man var väldigt, väldigt snabb eller väldigt snar till att tala om aktiviteterna, det vill säga vad ska vi göra under lektionerna? Alltså, ja, ska vi jobba på det här sättet och ska vi låta dem ha det här materialet och de här uppgifterna brukar jag ge och den här texten behöver man läsa och så vidare. Men så som kursplaner är skrivna idag, skriver så att man ska utveckla vissa förmågor inom ämnet, så menar jag att den här
det saknas en bit i diskussionen som handlar om inte hur ska vi göra, hur ska vi undervisa, hur ska vi organisera, vilket material ska vi använda. Utan man måste faktiskt gå in och reflektera över det här kunnandet som undervisningen syftar till att utveckla. Och det här har vi då känt att det har varit någonting, och det kanske många av er upplever som har erfarenhet av att leda sådana här projekt, att det många gånger kan vara möta på ett motstånd därför man är så inne i det här att planera sin undervisning. Men om man har en sån här teori som sätter fokus på lärandets objekt, då blir det naturligtvis så att man måste börja fundera på ämnesinnehållet. Vad är det de ska lära sig? Vad betyder det de ska lära sig? Vad är det de måste, vad handlar det om egentligen? Så det är ju kärnan i det här, och det hjälper den här teorin till att utveckla kunskap och att sätta fokus på det. En annan del som då den här teorin tillför, det är det här med elevernas förståelse. Jag ska komma tillbaka till sen hur viktig den är. Och det tycker jag är ganska intressant idag, man pratar så mycket om formativ utvärdering, och jag skulle säga då att det många gånger så blir, som jag ser det, jag har absolut ingen vetenskaplig evidens om det jag säger, utan det är mer att lyssna till lärare, finns det en väldigt stor risk att det här med formativ utvärdering blir väldigt tekniskt. Det kan ju learning study också bli i och för sig, men alltså man får se upp med det här så att det inte blir så här att ja, men eleverna har inte klarat detta, då får man backa tillbaka till den sidan eller till det kapitlet, vi tar det igen. För att idén om som i varje fall utifrån en variationsteoretisk utgångspunkt, det är att hur eleverna förstår någonting är avgörande för vad de kommer att lära sig. Och har vi inte kunskap om elevernas förståelse, och då menar jag inte så att säga, om de svarar rätt eller fel, utan det här är ett annat sätt att förhålla sig till elevernas förståelse, som också kan vara någonting som kan vara svårt att komma över när man är väldigt van som lärare att bedöma elevsvar utifrån någon slags mall. Utan här handlar det om att på något annat sätt försöka komma åt, jaha, hur ser eleverna på detta då? Vad är det egentligen vi pratar om deras uppfattningar som inte handlar om det är rätt eller fel, utan elever kan svara på ett sätt som vi kan tycka förefaller ologiskt, men ur deras synvinkel är både logiskt och relevant. Så det här med elevernas förståelse är ju då centralt, och här får man genom den här teorin, menar jag, redskap till att ta sig an det här med elevernas förståelse på ett fördjupat sätt. Men det ger också då redskap till att utforma och analysera och utvärdera undervisningshandlingar och se hur det påverkar. Så att använda den här typen av cooperative learning eller kollektivt lärande där man har en teori stärker upp, menar jag, fokuserar och koncentrerar och riktar uppmärksamheten på någonting specifikt, i detta fallet då vad eleverna ska lära sig, och det är en förmåga de ska utveckla. Och om man då tänker så i termer att en teori kan tillföra någonting i den här processen, så kan man ställa frågan, blir då det som lärare lär sig någonting mer än bara individuell kunskap eller kollektiv som man utvecklar i gruppen? För det finns också väldigt mycket, det finns oerhört mycket litteratur omkring det här med cooperative learning. Och när man läser sådana här reviews över litteratur i det här, så ser man att man lyfter den kritik som man för fram. Det är att den här kunskapen når inte utanför väggarna, om vi säger så. Den kommer liksom inte utanför lärargruppen. De som har deltagit lär sig, men det stannar inom den här gruppen. Och då är ju frågan, kan det här, när man jobbar så här systematiskt och metodiskt, fokuserat och med hjälp av en teori, kan det då bli någonting mera?
Och kan då kunskap produceras i learning study, och vad är det för slags kunskap? Kan den användas och utvecklas av andra, så kan den gå bortanför. Och då kan man säga att hela den här konferensen är ju ett levande exempel på att det här, att så kan ske. Så det här, jag skulle kunna sluta här och säga, gå nu och lyssna på de andra seminarierna så får ni veta svar på de här frågorna. Men jag har ju blivit ombedd att prata till 10:30, så jag ska väl fortsätta eftersom jag har några bilder till här. Men alltså, den här frågan är väldigt viktig att man funderar på här. Vad kan det här vara för någonting, och vad kan det bli för kunskap? Och kan han? Och det jag menar då, det är att det är inte bara individuellt lärande, eller det behöver inte bara vara individuellt lärande när lärare jobbar i en learning study. Det är inte bara personlig reflektion, utan det är kunskap som kommer just ifrån den här systematiska efforts to improve teaching practice. It is knowledge that can be shared publicly, som vi gör idag till exempel, and hands open to scrutiny by others. Och det sista är inte minst viktigt. Alltså det måste vara kunskap som är öppen och som kan granskas och utvecklas av andra, om vi ska kunna prata om att lärare kan producera kunskap i en learning study. Jag ska ta ett par exempel från den biten här nu som är kvar, från några forskningsprojekt som vi har gjort, jag har gjort tillsammans med kollegor i olika sammanhang. Och ett sånt exempel tycker jag visar att lärare faktiskt kan lyfta fram eller komma fram med kunskap som är intressant och kanske också delvis ny. Jag har en kollega, Anna Wikström, som jobbar vid Luleå tekniska universitet. Vi har tillsammans haft ett forskningsprojekt med VR-medel under några år. Och hon har jobbat med samma grupp lärare, högstadielärare, NO-lärare, under 3 learning studies. Och de här har haft lite olika teman de har jobbat med. Första handlar om atomer och molekyler, alltså det handlar om att eleverna skulle förstå atombegreppet. Nästa var i biologi, fotosyntesen, och det sista i kemi handlade om lösningar och kemiska lösningar och blandningar. Men det gemensamma temat i alla de här 3 learning studies är ju detta att det handlar om materiabegreppet. Jag vet inte om det sitter några kemilärare eller NO-lärare, fysiklärare här som idag, men det här är ju ett väldigt, väldigt svårt begrepp. Svårt för eleverna, och det är svårt att undervisa om, och det finns väl dokumenterat i litteraturen, framför allt om de missuppfattningar som elever har om materia. Och de har naturligtvis använt sig av och läst en del av den här forskningslitteraturen, inte allt, för det kan man inte göra, men centrala delar, viktiga delar. Så de har haft det också som en del i sin process. Och när de då har gått igenom 3 sådana här learning studies, och de var 4 lärare, så det är ju ganska många cykler som man har gått igenom, så har man försökt att syntetisera de här 3. Vad har de här studierna visat oss om när det gäller undervisning om just materiabegreppet? Och Anna har nyligen publicerat den här i en sån här internationell tidskrift för Science Education. Och en av de sakerna som hon lyfter fram då som är viktiga här, det är att, och det här är ju ganska känt, så det kanske inte är så där väldigt upphetsande att läsa det här med att man måste förstå att allt är uppbyggt utav atomer, men att det handlar om att man måste jobba med den makroskopiska nivån och den mikroskopiska nivån, så att säga, samtidigt, att koppla ihop det här och hur det här kan delas i mindre och mindre delar. Som sagt, det kanske är en mer att bekräfta det som både erfarenheten och litteraturen visar. Men det här tycker jag är ganska intressant kunskap som de här lärarna kom fram till, nämligen att det är också väldigt viktigt att peka ut, visa vad som inte består av atomer.
Och det här bryter faktiskt lite grann kring hur man brukar undervisa i kemi. Anna skriver om detta. Därför att om man tittar i kemiböcker för högstadiet så presenteras Bohrs atommodell nästan som det första kapitlet i boken, i varje fall väldigt tidigt. Och så jobbar man med atomer, atommodellen, och man jobbar med alla delar, atomer, molekyler och joner och alltihopa. Och först i årskurs 9 så kommer det här med energi in. Och det här är någonting som vi har sett i väldigt många studier som är intressant. Att det här traditionella sättet att se på hur man ska sekvensera innehåll. Det vill säga, först har vi det och så jobbar vi på djupet med det. Och så går vi till någonting annat. Och så tänker man sig att nu knyter eleverna ihop alltihopa. För i lärarens huvud är ju det här ihopknutet. Men den här studien visar är att man måste faktiskt undervisa om materiabegreppet och energibegreppet samtidigt. Därför att i de lektioner där man lyfter fram skillnaden mellan materia och energi så lyckades eleverna bättre på de frågor som man ställde som handlade om detta. Och det här tycker jag är väldigt intressant kunskap, just det här med att man då kan säga hur ska man sekvensera ett innehåll och vad ska man lyfta fram samtidighet för att någonting ska bli tillgängligt för eleverna att lära sig. Och det är också väldigt intressant, vi har en pågående studie i engelska som också visar, utmanar den här föreställningen om ordningen, sekvensen på hur saker och ting ska göras. Till exempel, ja, det handlar om progressiv form i engelska och där man då ofta jobbar med ett tempus i taget. Man jobbar med, börjar med presens och sen så kommer progressiv form in i imperfekt i ett annat tillfälle. Medan Claire Lindströms studie visar att man faktiskt måste jobba både med presens och med imperfekt för att man ska kunna förstå pågående. Så att man inte förknippar pågående med det som sker just nu. För pågående är någonting annat. Men tittar man i engelskböckerna så är det alltså sekvenserat på det sättet. Och det här tycker jag är intressant kunskap som då kommer fram ur av att lärare faktiskt arbetar med klassrummet som sitt laboratorium, som Dewey pratade om, och utmana föreställningar som då man kan pröva och gå vidare. Okej, tillbaka till materia, nu kommer jag av mig. Andra saker som hon har visat också på är då att det här med, för att man ska förstå lösning, vad en lösning är, en kemisk lösning, så måste man också prata om det här med tomrummet som finns emellan. Och den sista delen som faktiskt också är lite grann bryter mot den tradition, vad jag förstår hur man undervisar i kemi, nämligen att de lärare som, när man på den lektionen där man kunde koppla ihop den makroskopiska med den mikroskopiska nivån tydligt, alltså, och det handlade om då om syror och baser, så kunde man alltså se att när man kunde förstå det som skedde på den makroskopiska miljön, alltså att man kunde få indikatorer då för basiskt och surt tillsammans med den. Alltså man gjorde en tydligare koppling mellan den makroskopiska och den mikroskopiska nivån. Så fick man alltså bättre elevresultat. Eleverna verkade förstå det här på ett annat sätt. Och det här tycker jag är ett exempel på faktiskt att man, ja, det var en till det här med vardagsspråket och det vetenskapliga språket. Och det här menar jag, när man kan beskriva vad man har lärt sig utifrån learning study på det här sättet. Alltså man kan formulera det på ett sätt som är, ska vi säga, specifikt och väldigt distinkt. Utpekande på vad eleverna behöver lära sig för att utveckla förmågan, då är det ju också någonting som går utöver vad bara de här, det var inte bara de här lärarna i den här gruppen som lärde sig detta, utan det här är ju kunskap som man faktiskt kan lyfta fram till andra, och att det handlar då om
det vill säga lärandeobjektets beskaffenhet. Vad innebär det att förstå det här materiabegreppet, att förstå materia? Och det här, det är ju också någonting som man diskuterar då, hur generellt är det här? Eller är det så att det bara är för de här eleverna där i Luleå som det här handlar om? Ja, då brukar man kanske säga att ja, men vi vet inte om alla elever behöver lära sig detta. Men man skulle ju i alla fall kunna hävda att om man ska förstå materiabegreppet så är det troligen så att de här sakerna som har lyfts fram i de här tre learning studies som är resultatet av dem visar på att det här är kanske någonting som är nödvändigt att få syn på, att utveckla. Även om det finns elever som redan har förstått den här idén med skillnaden mellan materia och energi. Men för en lärare så är ju detta då en beskrivning utav lärandeobjektets beskaffenhet. Alltså detta är, kunnandet består av det här, att man kan se de här skillnaderna och man kan koppla ihop de här delarna. Det går att kommunicera. Jag tror att om det sitter kemilärare här så tror jag att man kanske förstår precis vad det här handlar om. Och då kan andra lärare ta del av det. Så att det man skulle kunna säga då, det är ju att learning study ger en specifik kunskap om lärandeobjekt, om lärandeobjektets karaktär och vad som är nödvändigt för att lära sig. Och det här är en annan viktig del, för att jag får ofta höra så här, ja men måste man göra all den här processen? För det är ju, vi vet hur lång tid det tar och att det tar kraft och alltihopa detta. Är det inte så att man bara ur ämnesteorin faktiskt kan, om man är duktig i kemi och vet det här, kan man liksom inte få fram det här på det här sättet? Och det kanske man kan säga att, det kan man inte motsäga att man inte kan. Det finns faktiskt en väldigt intressant form som finns beskriven, i varje fall inom matematikdidaktiken, som kallas för concept study. Och det är några kanadensare som jobbar med lärare på, alltså med samma typ av iterativitet och att man går in i undervisningen med att utveckla en förståelse av begreppet. Och det kan vara till exempel proportionalitet. Och ofta jobbar de då från yngre och åldrar upp genom skolåren för att verkligen kartlägga vad är det här, så att säga. Proportionalitet, vad innebär det? Och man diskuterar det här tillsammans. Men utgångspunkten är då själva ämnesdisciplinen och ämnets, ska vi säga, struktur och logik som man använder. Och jag menar att den här är naturligtvis en väldigt, väldigt viktig del i den här processen. Det kan ju fallera många gånger på att man kanske själv inte har de tillräckliga kunskaper som behövs för att göra detta. Förutom så att säga att vi märker att lärare kommer i intressanta diskussioner om egentligen vad de menar själva. Jag har en doktorand som snart är klar och hon har jobbat med SO-lärare kring rättvisebegreppet. Och det var ett väldigt intellektuellt arbete som de här lärarna ägnade åt att själva försöka reda ut hur förstod de det här med det här begreppet själva. Och det visade sig att det var ju väldigt olika syn på vad det här egentligen handlar om. Så det är inte ens så att man bara ur ämnet kan ta fram det här. Men det jag menar är styrkan i det här sättet att skapa kunskap, det är att det finns då alltså kunskapen växer fram just genom att vi både använder ämnesteorin, elevernas förståelse och klassrummet i den här processen. Alltså jag tror att det här ger en annan kunskap just därför att vi så att säga integrerar de här tre delarna. Och det är ju så här att man får använda sina doktoranders arbete. Det är väldigt bra när man, då behöver man inte jobba så mycket själv. Det här är en av mina andra doktorander, Pernilla Mårtensson, som också kommer lägga fram sin avhandling här under våren. Och hon följer just den här processen. Hon är en del av samma projekt som Anna Wikström var med i. Och jag vet inte om ni kan se här, det kan ni nog göra kanske lite grann i alla fall. Alltså, hennes poäng med det hon vill säga med den här bilden, det är att när ämnesinnehållet
elevernas erfarande och undervisningsaspekterna integreras i den skärningspunkten, så antar de här vad vi kallar för kritiska aspekter, alltså det som eleverna behöver lära sig. Det antar en annan gestalt, säger hon. Hon pratar om det. Den här gruppen lärare, de jobbade då i matematik och det var räta linjens ekvation. Och man kan se väldigt tydligt att i början så handlar detta väldigt mycket om att basera till lärarnas erfarenheter. Ja, men de måste kunna koordinatsystemet och de måste förstå det och de måste kunna detta. Och när inför, ja, redan till, hängde detta med, tror jag, till andra lektionen i den här cykeln, att de ska utskilja värde på riktningskoefficienten är räta linjens lutning, samt att ett ökat värde på riktningskoefficienten leder till ökad lutning. Och detta är ju då väldigt, hur ska jag säga, det är baserat väldigt mycket i matematiken as such. Alltså väldigt tydligt beskrivet att de ska se detta, så urskilja de här sakerna. Och det här planerar de då undervisningen utifrån. Och det visar sig att det som eleverna hade svårighet med var någonting helt annat. Och det här kommer fram både på de här frågorna som vi ställer till eleverna, men framför allt under lektionerna så ser man att det är elevernas svårighet. Och det är därför det här med elevernas förståelse är så väldigt viktigt. Därför att det handlar om hur eleverna uppfattar vad lutning är. Och vi säger ju lite slarvigt och vi pratar om linjens lutning. Och vi pratar om kanske inte använder det korrekta matematiska begreppet och pratar om riktningskoefficienter, och vi pratar om lutning. Och det visar ju sig att de här eleverna har ju väldigt svårt att förstå vad läraren menar när han påstår att linjen lutar mer. Därför för eleverna så lutar linjen mer när den lutar så där. Vi kan ju tänka på lutande tornet i Pisa till exempel. Alltså de använder x-axeln som referenspunkt. Och alltså ser lutningen i förhållande till fel axel, kan man säga då. Och detta var ju någonting som lärarna överhuvudtaget inte hade i sin föreställning, att eleverna skulle kunna tänka på det sättet. Och då händer ju saker och ting här. För då ser man ju att eleverna, alltså den där, att urskilja ett värde på riktningskoefficienten, det är ju inte fel, det är ju det de ska göra. Men att tänka så kring vad eleverna ska lära sig gav dem ju inte något redskap för att veta hur de skulle jobba i undervisningen. Utan det behövdes ju till någonting annat. Och det var en väldigt förvirrad lektion där eleverna sa, men du kan väl inte säga att det lutar. Ja, men det är brant. Tänker att ni cyklar upp för en backe och läraren ritar liksom som en uppförsbacke och cyklar och sådär. Och eleverna är fortfarande väldigt förvirrade och har väldigt svårt att avgöra när de ska skilja mellan tre linjer och para ihop det med olika funktioner och förklara varför den ena linjen hör ihop med en viss funktion. Så skriver de att den lutar mer. Alltså den här föreställningen om lutningen sitter väldigt hårt hos dem. Och detta leder ju då till att så småningom i den här processen så omformuleras detta till att vad handlar det om att eleverna ska lära sig? Jo, de ska lära sig att särskilja på x-axeln och y-axeln som referenspunkt för linjens lutning. Och den är ju en del, kan man säga. Det är ju inte någonting annat än det som står där uppe, utan det är ju mer en specificering och precisering utav vad det är eleverna ska lära sig. Och det som jag tycker är intressant här, när man ser det här, det är ju också att det här sättet som de beskriver, särskilja på x-axeln och vidare, det implicerar ju faktiskt pedagogiska handlingar. Alltså kan man kommunicera detta till lärare så säger det faktiskt någonting om vad lärare ska göra. Inte vilket material eller vilken bild de ska visa. Men vad ska du göra? Du måste göra så att eleverna kan särskilja på de här sakerna. Så det ligger liksom undervisningspedagogiska handlingar i det här. Så det är det egentligen Learning Study handlar om. Det handlar om hur man identifierar, förändrar, utvecklar och specificerar den här idén om kritiska aspekter. Och det är väldigt, då menar jag att här behövs den här cykliska processen. Alltså det här kunde de inte ha kommit fram till utan att göra hela den här processen. Jag ska ta ett exempel till.
också från matematik då, som visar just hur det här sättet att förändra förståelsen, hur man startar, det handlar om att introducera negativa tal för ganska unga elever som Anna Lövström arbetar med just nu. Och hur man säger från början, de ska utskilja riktningen för subtraktion på tallinjen för att de ska förstå till att det handlar om att man ska förstå att kommutativa lagen inte gäller. Men när man gör den fördjupade analysen av det här så handlar det om att eleverna egentligen inte förstår vad som är minuend och subtrahend i och vilken funktion de har i ett subtraktionsuttryck. Så ni ser att här är återigen så att säga ifrån en viss föreställning som man har i början till att de här specificeras, utvecklas och blir mer specifika. Jag ska hoppa över den delen för jag tror inte hinner detta. Och då är nästa fråga så att säga, kan detta användas av andra? Och det måste man naturligtvis pröva. Och vi har gjort det i några studier. Jag nämner bara en studie som vi gjort, men Angelica Kullberg har ju också presenterat detta i sin avhandling. Och då ser man faktiskt att just när man får en beskrivning av det här, vad eleverna behöver lära sig, vad som är kritiskt, vilka aspekter som måste komma fram, så kan lärare använda det mer som en slags resurs och nyttja detta. Men de använder det inte rakt av, utan de anpassar det till de elever som så att säga de själva har och undervisar dem och deras förförståelse, vad de har för med sig in i undervisningen. Men, och på det sättet utvecklas den här kunskapen. Och vi har ju ett jättebra exempel här tycker jag idag som kommer att presenteras om just det här hur man bygger vidare på andra learningstadier. Har ni möjlighet att gå och lyssna på Marie och Gunilla när de presenterar detta så tycker jag ni ska göra det. För jag har i varje fall läst där de har dokumenterat att man använder resultat från learningstadier och bygger ut det för att få fördjupad kunskap. Och detta är ju precis vad forskning handlar om. Forskning handlar ju om att bygga kunskap kumulativt. Alltså man står på giganters axlar som Newton sa. Men man bygger vidare på det som andra har gjort. Och det tror jag är oerhört viktigt om det här ska leva vidare. Att vi så att säga inte uppfinner hjulet på nytt varje gång. Och vi måste alltså hitta sätt att dokumentera det här så att vi... Och ni känner säkert till de sidor som finns på nätet också, som där många learningstudies finns dokumenterade. Och inte minst då i den här tidskriften Forskul, alltså forskning om lärande och undervisning, där Marie och Gunilla har presenterat det här resultatet. Det som jag också är intressant att fundera på, alltså är det så här att lärare lär sig någonting utav att delta i en learning study som går bortom deras deltagande i learning study? Alltså lär de sig någonting mer än att de, jag är förändrad som lärare. Alltså kan de dra nytta utav det de har lärt sig? Och det var vi intresserade utav i det här projektet som Anna har ingått i och som Pernilla Mårtensson bland annat har ingått i. Och vi gjorde så att för alla de 12 lärarna som deltog i den här learning studyn under 3 terminer, de filmade vi en lektion före och efter att de hade deltagit. Så vi kom till dem i maj innan de började hösten och så sa vi, välj ut något innehåll som du vill undervisa om och som du vet att du kommer undervisa om 2 år igen. Något sånt där, du vet, klassiskt som man vet att man har. Och det gjorde de och så filmade vi den här lektionen och åkte upp och ner. Vi intervjuade dem och gjorde lite andra saker också. Och så kom vi tillbaka då nästan 2 år senare. Och fick de ha samma lektion. Det var ju inte samma elever naturligtvis, men samma innehåll. På en nivå var det samma innehåll. Och det vi har gjort då det är att vi har tittat. Vad finns det för skillnad före och efter? Kan vi se att de har förändrat sitt sätt att hantera innehållet? Och det har vi tittat både gemensamt över alla matte- och NO-lärarna, för det var både matte- och NO-lärare med. Men vi har också gjort det specifikt för mattelärarna och för NO-lärarna. Och när vi har tittat på matematiklärarna så har vi studerat hur gör de när de väljer exempel och hur använder de. Alltså, exempel i matematik är väldigt centralt. Och då kan vi se att...
Det verkar som om exemplen är mer medvetet valda. Vi kan se under den första lektionen att många av dem då kanske väljer framförallt väldigt, och det är intressant, de väljer alltså exempel som har anknytning till klassen, vilket gör att de kan få väldigt konstiga beräkningar. Till exempel 8 av 15 elever är flickor. Och sen ska eleverna ta reda på hur många procent det är. Och då får de jättebekymmer för att de får då slå in på minneräknare. Och så får de, i en del fall får de alltså en radda med decimaler, vilket de inte kan läsa ut någonting utav. Det ser vi inte under den andra lektionen. Vi ser att de använder fler exempel. Vi ser att läraren undervisar längre tid. Och det kan man diskutera. I den första fallet är en av lärarna, hon ber om ursäkt och säger att jag ska inte prata alls länge idag, utan ni ska snart få börja räkna själva. Hon ber inte om ursäkt i den andra lektionen. Och man kan se att deras sätt, hur de varierar, vad de byter i mellan exemplen verkar mer systematiskt. Det här, jag ska bara visa detta rätt snabbt eftersom tiden går. Det som står här till vänster, det visar de exempel som en av de här lärarna tog vid första lektionen. Hon började med att rita upp en ruta och frågade hon hur stor del är skuggad. Ja, en fjärdedel, hur många procent är det? Klassiskt. Ja, hur mycket är då, så gjorde hon en ny ruta, hur mycket är då fyra? Ja, fyra tiondelar, ja det är 40%. Och sen kommer den här fem åttondelar utav, alltså det var någon grupp som, ja, jag kommer inte ihåg, det var ett vardagsexempel i alla fall. Och då börjar hon genast att dela ut minneräknare, för det här klarar de inte av, va? Och så räknar de. Och sen sätter de igång att räkna själva. Och det här är intressant, för det här då är en nivågrupperad skola där det här är så att säga de elever som behöver mest stöd i den här gruppen. När vi kommer tillbaka ett och ett halvt år senare, då kan ni se det exemplen som hon visar här. Hon startar då med att prata om en fjärdedel, ja det vet de att det är 25%. Och så ser ni hur hon bygger upp det här, och det här som står I och V som jag skrivit efteråt, det är att jag försöker förklara vad det är som då varierar mellan exemplen. Alltså vad varierar man? För nu har nämligen så att det står nämnare och täljare över I och V, men det kan inte ni se för jag fick inte in det på den här. Så man ser det första exemplet så varierar ju både nämnaren och täljaren. Alltså de exempel vi har till vänster. Då kan ni se att det är variation både nämnare och täljare. Medan ni ser att hon har flera exempel där täljaren är ett med invariant. Och så varierar hon nämnaren. Och sen först när hon kommer till 3/5 så sker den här variationen. Och sen använder hon 3/4. Och de här kända procentsatserna, de använder hon sen igenom. Och det här mönstret kan vi se då hos alla de här sex matematiklärarna som vi har tittat på. Mer systematik, inte slumpvis valda exempel. Och det här kan man då analysera vad det här då kan betyda för elevernas lärande. Därför det finns ganska mycket skrivet om det här, hur man skapar exempel har betydelse. Jag ska alldeles avrunda det här nu med vad jag har försökt att säga, nämligen att visst, learning study, det är individuellt lärande, det är självklart att det är. Och det är lärande också på, både för elever och lärare. Det är kollektivt. Men det jag menar är att vi idag har så pass många exempel på att lärare faktiskt kan skapa kunskap om lärandeobjekten som kan dokumenteras och delas av andra. Och också vågar jag säga, det är inte bara praktisk relevans, utan jag tycker att alla de här studierna faktiskt också ger teoretiska bidrag, ämnesdidaktiska, teoretiska bidrag till vår förståelse för hur vi ska skapa möjligheter, bättre möjligheter för elever att lära sig. Tack!